Du snackar om det, vi måste nog ta upp det. Jag har ett litet exempel här till dig. Det är ju det här som hände i helgen här. Spurs mot Liverpool, det är såklart sett. Det har blivit en snackis runt om i hela världen. Där VAR gjorde fel. Mm. Alltså han fick ju straff. Han fick straff och det var kommunikationsfel. Det var inte bara att man drar en linje fel eller bedömer det. För det ibland, du tycker det är straff, jag tycker inte det är straff. Här är det ett kommunikationsfel. Han säger tillbaka till sin domare, check complete. Decision confirmed. Det vill säga att beslutet kvarstår. Och så tror VAR i sin buss att det här målet har godkänts. Men det har det inte. De har ju dömt offside. Mm. Och så blir det helt fel. Så det får inte hända? Det får inte hända, det kan inte hända. Men vi har även flygplan som ibland kraschar fast de inte ska göra det. Kommunikation är svårt. Det kommer att ske rutiner som förändras. Men det här är ju ett haveri. Men det är inte bara den här matchen i Premier League. Nej. Vi har sett så många där vi inte kan förstå den riktigt röda tråden.